Vi lägger ännu en volatil börsvecka här till historien. Det har ju varit en väldigt volatil vecka där vi faktiskt har fått en hel del nedgångar här på börsen. Vi ska gå igenom en portfölj som faktiskt har gått ner en liten disclaimer där då. Och vi ska även kika på lite marknader och det har hänt ganska mycket även nu i helgen. Bland annat bitcoin har gått ner ganska kraftigt så väldigt intensiv vecka och sannolikt så lär det bli några intensiva veckor som kommer här också i och med att rapportsäsongen precis har dragit igång också. Så häng med. Vi ska inleda den här videon med att kika på lite marknader som vi alltid gör. så S&P 500, Nasdaq 100 och OMXS30 för att se lite grann hur det har gått för de indexen här i veckan. I och med att de påverkar de allra flestas portföljer. Så börjar vi med S&P 500 så kan vi faktiskt se att den har gått ner med 1,6 procent här i veckan. Absolut inget alarmerande i sig. Och tittar vi på lite aktier då som, som har ganska stor vikt i det här indexet, bland annat Apple, Microsoft, Nvidia, Amazon, Netflix så ser vi att faktiskt Apple har gått upp ganska kraftigt och de övriga fyra har gått ner lite grann. Netflix är väl den som har lett det här racet. Tudor bad om dem med minus 2,13 procent, men inga jättestora rörelser bland de stora, eller megacap-bolagen här då. Och tittar vi då på year to date prestationerna för S&P 500, så är det här indexet fortfarande upp 8 procent. Så att, ja, även fast det har gått ner lite grann så är det fortfarande en väldigt stark inledning här av det här stora amerikanska indexet, hittills i varje fall. Och tittar vi sen på tekniktunga Nasdaq-100 så kan vi se att det här indexet faktiskt är ner 0,58% här under senaste veckan. Vilket inte är jättemycket egentligen. Eh, och tittar vi på några bolag som finns i det här indexet då så har vi Tesla, Broadcom, Alphabet, Advanced, Micro, Devices och Costco. Och nu valde jag bara fem stycken randoms alla, som har lite större vikt. Exklusive de bolagen vi precis kikade på på S&P 500. Men vi ser att vi har faktiskt ganska många bolag här som är upp under den här veckan. Så att ja, det kan ju förklara en del varför Nasdaq kanske inte har gått ner lika kraftigt då som 500 även om 1% kanske inte är jättemycket i sig i skillnad. Eh, sen om vi tittar upp på year to date så kan vi fortfarande se att Nasdaq 100 faktiskt är upp nästan 9% i år. Så att fortsatt stark inledning av Nasdaq 100 trots den här lilla nedgången. Och det här är ju ett index som är allt svårare att slå. Eh, och jag tror att det är säkert många investerare och fondförvaltare där ute som börja lägga efter Nasdaq 100 trots den här lilla nedgången. Men det är ett otroligt svårt index att slå numera med hänsyn till att det är väldigt tekniktungt. Och sist men inte minst så har vi OMXS30 och det här är vårt hemmaindex då i Sverige och här kan vi se att senaste veckan har det här indexet också gått ner faktiskt här med minus 0,74%. Så att ingen jättekraftig nedgång men ack en nedgång trots allt. Och den stora skillnaden mot de amerikanska motsvarighetsindexerna är ju att det svenska indexet faktiskt inte har så jättemycket tekniktyngd i sitt index. Så här har ni faktiskt en snapshot på de bolagen som ingår i det här indexet och det är ju många traditionella bolag, det är ju liksom ABB, Alfa Laval, Autoliv, Electrolux och så vidare. Så att liksom många av de här välkända namnen som man har växt upp med, mer eller mindre, som man känner till. Och väldigt, väldigt få techbolag, det är väl kanske liksom typ Evolution som eventuellt skulle kunna vara techbolag, Sinch kanske möjligtvis då. Med lite beroende på vad man ser på det, men annars väldigt, väldigt få techbolag. Så att det här gör ju också såklart att, att vi lägger efter när det kommer till utvecklingen här om man jämför med de olika indexen och tittar vi här liksom på, här, på de senaste fem åren så ser vi ju liksom att både S&P 500 och Nasdaq har ju mer eller mindre utklassat och MXS30 de fem senaste åren. Så att det är ju det här som är liksom kvittot någonstans på att vi inte har så jättemycket teknikbolag, för det är ju faktiskt det som har gått väldigt starkt här de senaste fem åren. Slutligen i year to date så ser vi att S 30 är upp 4,68 procent. Och det är ju typ hälften i princip av vad du har fått om du har investerat i S&P 500 eller typ Nasdaq då. Så att även year to date så lägger vi efter det här på vårt hemmaindex här tyvärr. Vi skiftar fokus i vanliga ordningar till min egen portfölj och vi ska kika på utvecklingen här. Och i kronor så kan man ju se att lite överraskande så är den här portföljen upp. Och då kan man undra hur kommer det sig, för den här veckan har det varit ganska tråkig för de allra flesta. Och det grundar sig i att jag egentligen har gjort en ganska stor insättning som vi kommer kika på alldeles strax här. Så att det har ju räddat portföljen från att gå ner väldigt, väldigt kraftigt. Men i varje fall i värde i varje fall i kronor har den här portföljen gått upp 18 824 kronor från föregående videon. Då. Vi ska även kika på lite insättningar i portföljen och som jag nämnde precis innan så är det här som har räddat portföljen lite grann för jag gjorde en ganska stor insättning på 50 000 kronor den 8 april. Och det här har gjort då att det är april månad hittills så har jag stoppat in ungefär 85 800 kronor. Eh, med det sagt, det betyder inte att jag har en jättebra månadslön utan jag har varit väldigt konservativ under många månader här, ni som har följt kanalen länge vet ju om det. Så att under många månader förra året och en del månader faktiskt i år, som ni ser januari, februari så stoppade jag inte in några pengar alls. Så att jag har byggt upp en lite större buffert kan man säga utanför börsen. Eh, som lite reserver för lite allt möjligt och nu har jag bara känt att ah, det, varför ska de ligga där för? Så att då har jag liksom bara stoppat in lite mer pengar här i portföljen här hos Avanza istället och istället för att bygga kassa utanför. Så det har gjort att insättningarna just i april månad här har ju varit väldigt höga så att så här höga brukar de inte se ut i vanliga fall. Så att bara för att lugna ner lite grann, jag har ingen monsterlön utanför portföljen utan det är bara att jag har sparat ganska mycket pengar här under många månader som har gjort att det har växt upp till det här. om. ni som tittar får jättegärna kommentera och dela med er om ni gör insättningar eller om ni är lite mer passiva så här års. Och Kikar vi då på vinnare och förlorare under veckan så kan vi se att det var faktiskt en hel del förlorare och totalt sett så gick portföljen egentligen ner 31 347 kronor baserat på det som jag hade investerat i. Så det är det som är skillnaden. I och med att jag gjorde den här insättningen på 50 000 kronor, det balanserar ju upp den förlusten som jag gjorde här, vilket gör att jag egentligen inte förlorar några pengar på balans, men sett till de innehaven som jag har köpt eller hade tidigare så har ju innehaven gått ner här från föregående videon. Så att det här visar, tror jag, en lite mer rättvisare bild att ja, min portfölj gick faktiskt ner här förra veckan. Och det är framförallt drivet här av Adtech, Christian Dior och Brookfield Asset Management här som ni ser i bild. Och det som var en ganska dålig nyhet här i veckan var just CPI-siffrorna vad gäller inflationen här i USA, där den faktiskt steg upp lite grann. Så ni har en liten tabell här, jag hoppas ni ser den i bild. Så att här i mars längst ner så ser ni att den gick till 3,5 och det var alltså en höjning då från 3,2 här i februari och upp också från januari på 3,1. Så det är här som man är lite orolig för att, eh, att det går åt fel håll. Om något så bör de här siffrorna gå ner. Då. Men nu ser vi faktiskt att det går tvärtom. Och det som är är att man egentligen skulle vilja ha en räntesänkning här nu typ så snabbt som möjligt. Men det här indikerar ju på att det kanske blir svårare att få till en räntesänkning här innan, innan sommaren med hänsyn till de här siffrorna. Sen vet man aldrig. det. Är liksom, när det kommer till de här räntorna, vi sitter ju liksom bara i passagerarsätet, ytterst är det ju upp till de här centralbankerna vad de vill välja att göra, men det här är ju något som är lite oroande, för det här betyder ju att de bolag som har en, en vad ska man säga, exponering mot räntor på ett eller annat sätt, att man kanske behöver finansiera sig på nytt, eller man, man har typ fastigheter då exempelvis, eller man man har en hög skuldsättning generellt sett som kräver någon slags refinansiering, ja, men då ökar ju risken för de bolagen eftersom man kanske har hållit lite grann på hanan och hoppas på att få bättre refinansiering nu när eventuellt räntorna ska gå ner, men det här grusar ju den processen lite grann vilket gör att risken ökar nu återigen i de bolagen som har hög skuldsättning tyvärr. Som ni ser, portföljsvärdet då för min egen portfölj så är det den ner strax under 3 miljoner just nu, vilket är tråkigt såklart, men sånt i livet. Och sen förra veckan ner ungefär 1% då. Sen har jag lite kassa att kunna sätta sprätt på, så skulle det bli något fint köptillfälle här så kommer jag jättegärna köpa. Jag har ju varit väldigt intresserad av att försöka få till ett köp i Amazon och ett lite större köp i Microsoft här, men de aktierna har ju förbilt fortsatt uppåt så att där har man ju verkligen kämpat emot motvind och verkligen inte fått sig en chans att kunna för köpa dem. Men vi får se om det blir kanske en liten dipp här. Det har ju varit lite oro här på bitcoinmarknaden i varje fall och det här kanske sätter sina spår även på aktiemarknaden. Så att jag hoppas ju såklart på att det kan bli en liten nedgång här kommande veckor. Men den som lever får se. Vi ska även ta en liten kika på utdelningen för portföljen och ja, ingen jättestor skillnad sen föregående video men ungefär 38 000 kronor är väl det som Avanza tycker är men någonstans mitt target kommer vara 55 000 till 60 000 kronor och det är för att en hel del amerikanska bolag då kommer ge utdelning löpande som inte kan visas då hos Avanza som det ser ut just nu. Men så här har vi i alla fall sett ut hittills och det som är positivt är att april månad är ju en lite bättre utdelningsmånad här så att det kommer bli lite mer kassaflöde från portföljen här under månaden, vilket är trevligt. Och sen så ser vi ju såklart framåt maj månad då som är en fantastisk fin månad för många svenska hushåll. I och med att för någon anledning så väljer många svenska bolag att dela ut just i maj månad. Så att det blir väldigt, väldigt trevligt och något jag ser fram emot här då. Och ni som tittar får jättegärna kommentera hur ni ser på utdelning. Om ni tycker det är viktigt eller oviktigt. Eller om ni hellre ser att bolagen behåller sina vinster och återinvesterar dem i affären. Och vi ska även kika på innehaven här i portföljen. Och om ni vill får ni jättegärna pausa här. Och jag tänker att jag inte kommer gå igenom respektive bolag här. Utan jag tänker att det här är bara mest för er dem Om ni vill se hur det ser ut. Så att ni väljer helt och hållet om ni vill pausa videon här och kika lite extra noga. Men ja, så här ser portföljen ut i varje fall den 14 april när jag spelar in den här videon. Och sen ska vi även kika lite snabbt här på Nordea-portföljen. Och ja, ni som har Nordea vet ju att det suger när man går in och kollar på sina portföljer. Det är ju inte jättemycket information man får därifrån. Men så här ser i varje fall innehaven ut så har ni sett det även för den här veckan. Och jag har inte gjort några justeringar alls den här veckan så att enda förändringen det är om det har blivit några värdeförändringar här under veckan. Inga köp eller sälj i den här väskan då. Och på förekommande anledning här av lite köp och sälj så har jag faktiskt gjort två stycken köp här till Avanza-väskan. Så att det första innehavet här som jag köpte lite mer av var United Healthcare. Och det här är ett bolag då som är en försäkrings och hälsovårdsjätte i USA. Och det andra bolaget är Novo Nordisk som är det danska stora läkemedelsbolaget som har det här fettviktminskningsmedicinen, eh, men framförallt diabetesmedicinen då som man är väldigt stor inom. Och det här är ju återigen då två stycken befintliga innehav. Och jag har gjort en lite mer detaljerad video om dess siffror och sådär i en annan video. Jag tänker det blir lite tjatigt om jag tar med den här videon också så att ni får helt enkelt eh, Kika på den videon om ni är intresserade av det här. Annars så tänker jag att jag lämnar de här bolagen för nu. Men det här är de två bolagen som jag har köpt i veckan. Och sen på säljsidan så har det inte varit ett enda sälj idag. Vilket är helt i linje med min strategi att vara passiv på säljsidan i den mån det går då. ni får gärna kommentera om ni har köpt någonting eller sålt någonting kanske här i veckan. Eller om ni har varit lite mer passiva. Så kommentera jättegärna. Och en liten summering här på veckan så att portföljen hos Avanza gick upp ungefär 18 824 kronor men återigen kryddat av en ganska stor insättning där på 50 000. Annars hade portföljsvärdet gått ner faktiskt week over week. Utvecklingen dock ner 1% i veckan. Köpt två stycken innehav, Novo Nordisk och United Health och sålt här i veckan ingenting. Eh, annars har det inte varit några större händelser faktiskt här under den här portföljsveckan. Och utvecklingen här i procent är 10,59 procent så att det går i rask takt neråt tyvärr, åt fel håll. Och det här är ju ner från typ ungefär 15 procent som var all time high. Och så alltså ungefär 5 den heter ner kan man nästan säga här på ganska kort tid ändå. Men som jag sagt många gånger tidigare, det är otroligt svårt att säga vad den här aktiemarknaden ska komma och gå. Det kan ju lika gärna gå ner 30-40 procent från dessa nivåer, det vet man ju aldrig samtidigt som det kan gå upp 10 20 här även i slutet av året när vi stänger året. Så att otroligt svårt att bedöma, men i varje fall det viktigaste är att man är långsiktig och är passiv i min bedömning. Vill ni stötta kanalen här får ni jättegärna och lämna en like. Det är typ det bästa sättet att stötta den här kanalen skulle jag säga. Och följer ni inte kanalen redan får ni jättegärna gör det också. Så får jag önska en, en jättetrevlig vecka så hörs vi igen alldeles strax.